Pojkar och flickor, hur är läget? Jugas heter jag. Jugas här! Tjena Vloggeros, hur är läget? Jugas här då. Tack så jättemycket för det där ni skickade in, Jugas här. Det var jättesnällt idag. Alltså de senaste, ni kan själva skicka in, klicka här så kommer ni till, så visar hur man gör. De senaste vloggarna, två vloggarna har ju varit ganska långa, siktar på 5 minuter ungefär. Så jag tänkte vi skulle köra en liten kortis idag. Det tänkte jag, berätta lite grann om min dag. Och jag kan ju börja med att säga en sak, alltså jag kollar på sådana här failfilm, ni vet när de blandar ihop alla fail när de hoppar och liksom och gör såna här sjuka saker med cyklar och så slår de sig och rillar sig och det blir fail helt enkelt. Vad hade de räknat med? Gör du en sån där grej då vet du, och har en kamera framförallt, då vet du att det är kört. Du kommer att spräcka pungen, så är det bara. That's the truth. Ja, min dag då. Jag håller på jobbet idag. Shit ass. Vid 6:30. Först och främst måndagar, då får man alltid gå runt på gården och titta. Och naturligtvis så var det ju massa snorungar som hade slängt massa McDonalds-skräp, glasspinnar, glasspapper. Snälla ni som är där ute, jag vet att en del av er är inte sådär supergamla, utan kanske i den perfekta åldern som vi vuxna kallar för marodörer som förstör för oss andra. Jag skiter väl i om ni slänger i skogen, eller om ni slänger på vägen, eller om ni slänger vid festplatsen, eller vad fan som helst. Men kan ni inte bara låta bli förskolorna, för fan? Tänk på våra små liv. Tänk om de stoppar den där McDonalds-påsen i halsen liksom. Och en dag när vi kom så hade de hade inte haft sönder någonting på förskolan, men däremot så hade de druckit en massa alkohol på förskolan, alltså på gården där, och slängt glasen. Så det låg glas över hela gården liksom. Hej, jag heter Stina, nu ska jag gå här utan skor idag för det är så varmt. I alla fall, så det fick jag plocka upp där. Nu känner att den här börjar bli lång här ändå. Efter det så följde jag med våra ungar. Det är några stycken av ungarna som går på fotbollsskola. Så jag följde med dem till fotbollsskolan. Satt där och tittade på dem från klockan 9 till klockan 12. Det var ju jäkligt kul alltså. Mm. Ungefär så satt jag. I 3 timmar. Sen efter det på eftermiddagen där, så hann jag med faktiskt ganska mycket. Jag håller på att fixa lite saker på datorn. Lite namnlappar och sådana skit i nästa år. Ska bli kul faktiskt. Sen efter jobbet. Trot eller ej mina damer och herrar. Det regnade. Regnet stod som droppar i backen. Inte som spön, så mycket regnade inte. Men lite regnade. Och vad gjorde jag? Jag gick till badet och badade. Det är 3:e dagen i rad nu. Tack för livebloggen igår. Jättetrevliga människor som var med och pratade och annat smått och gott. Men som sagt, jag tror att det var allt för idag. Nu ska jag göra rent den här kameran lite grann och ja, klippa det här. Hur ser det ut? Ser det bättre ut?